meglio di così. Vuoi che sia? Dicono mognare al tidigare. A 14 skulle jag tro. Plus minus. Fanny Lundqvist hette du kom. Fanny Lundqvist? Landshövdingens dotter. Jag hoppas hon inte fick en chock av att konfronteras med verkligheten. Kan du schon sagen, wie lange sie im Wasser gelegen hat? Ja, minst ett par dagar. Ja, hon är ganska hårt slagen också. Hej. Carl Moritz, det var jag som ringde. Jag försöker bara få lite klarhet i vad som har hänt. Och då tänkte jag att ni kanske, eftersom Ylva hyrde rum hos er. Ja, hon var en väldigt rar flicka, Ylva. Hon sa inte så mycket. Men hon betalade alltid hyran i tid. Ja, även om hon inte var här så ofta. Ja, ibland kunde hon vara borta flera nätter i sträck. Vad var hon då? Ja, jag vill ju inte verka nyfiken och fråga, men jag tror att hon hade nog en pojkvän inne i stan. Jaha. Hon sa inget om vem? Nej. Oj. Nej, hon var som sagt var inte så pratsam av sig. Vad ska du göra i Paris? Jag ska studera. På Colarossis konstskola. Jaha. Colarossis Carl Larsson är i Paris. Men sen då? Det sägs att han har blivit refuserad på salongen. Ja, jag hörde det. Det är synd om honom. Det är synd om honom. Men det är klart, Karin, att jag begriper varför du är i Paris. Men hur gör du med pengar? Far betalar. Jag vill att du, Julia, följer med mig till Paris. Nu fick jag verkligen något att tänka på. Vad handlar det där om? Jag visste inte att du skulle komma till mötet. Hur kommer det sig egentligen att du tar ett vaginalprov på ett olycksoffer? Men det är ren rutin. I Stockholm gör man det. Ja, men det fanns ju inte några tecken på något våld. Det måste ju varit mördaren som hade sex med Sylvia Lindström. Jaha. Så nu helt plötsligt är det du som leder den här revolutionen? Nej! Förlåt, jag menar inte... Verzeihen Sie die Störung. Ihre Post. Deine Frau, Anita. Noch ein Tee? Vielen Dank. Mats? Jag tror den där till och med. Du har förfalskat resultaten, Mats. Jag har varit kallskänka uppe på Tore Kjell. Berömda i mina spjäll och skinkan min är som gäll. Där flockades herrar som hade såna fina namn. Men aldrig bevarstanna någon ut i min fan. I förra månaden jag i tidningen fick in en äktenskapsannons. Men svaren till signaturen sol och vår gav inte någon stor respons. Tänk ha någon att få tycka om och att få trycka till min ömma fan. Men det var bara en som svarade. Och det var en tok från Södertälje hamn. När ska jag väl få chansen att tråda bröllopsdansen? Jag ger upp, jag får kropp, får bli slut på mitt svärmeri. Ja men vad är det under hudarna på Big Brother brudarna? Jo det är ju med silikon, men här är det äkta. Man får kontakt med alla runt omkring på våran vida jord. Men en tango med mig.
mig på Ålandsfärjan, den är bättre för jag håller ord. Och om du behöver ha ett värmekrus och det behöver du om någon, så var inte rädd att ta kontakt med Malla.